följer det henne, eller hur? Ja, följer inte det. Tycker att hon, ja, vi vill att hon ska komma tillbaka och jobba lite här nu. Det håller inte att hon ska gå nu. Vi rör det lite åt det hållet vi inte vill att hon ska gå. Ja, så vill att hon ska gå närmare pannan så är det lite dit. Du märker att hon inte var lite dit. Du tar lite steg den här vägen. Det här var lugnt. Det här var lite precis och så var lite dit. Att det skulle gå. Ja. Det här var tidigt slut. Är det någon gammal plats? Ja, det finns en. Den ligger här inne. Ja. Den där måste vi inte vara. Ja, så bra. Så jag kan inte köpa in lite mer på. Så får de vara jätteduktiga. Det är svårt att hitta, men det luktar nog fram sig.